Hej och välkomna till en ny vlogg. Ja, här ligger jag med mitt diadem och har gått upp för någon halvtimme sen. Så nu ska jag och lilla, vänta, Loppis här äta lite frukost. Finns det någon mysigare än Loppis morgonen? Nej, det gör det inte. I alla fall, vi ska äta lite frukost, sen ska vi gå ut och gå en liten sväng och sen ska jag sätta mig och jobba typ. Så det är min dag och så här börjar den här vloggen. Jag vill veta lite, vad vill ni se hela tiden? Jag är så här, är det liksom kul länge med mig på de här grejerna? Jag vet inte vad ni vill se. Vill ni se typ att jag sprider kunder mer, eller vill ni se att jag boxas mer, eller vill ni se att jag bara typ chillar i soffan och äter, eller vill ni se monologer i bilen, eller vill ni se 10 snabba frågor? Ja, whatever. Kommentera här nere och säg vad ni faktiskt vill ha av mig. Nej, så nu har vi kickat igång en ny vlogg och nu kickar vi igång en ny vecka, för det är måndag och den här gången blir ingen helgvlogg utan det blir en veckovlogg. Så jag hoppas ni gillar det också. Det kanske inte blir lika mycket sköj så att säga, men det blir jävligt nice ändå. Så häng med på veckan. Nu har jag varit och sprayat lite kunder och nu har jag suttit och jobbat lite med datorn. Men nu ska jag faktiskt laga lite mat och veta vad det blir den här gången i Klaras verkstad. Det blir köttfärssås, men inte på kött utan på korn. Och jag faktiskt, jag skulle inte säga att jag är vegetarian, för det är jag inte. Men jag försöker äta ganska lite kött, men det har mest på att göra med att jag faktiskt typ äcklas av kött. Så jag kan äta kött ibland, men finns det vegetariska alternativ så tar jag alltid vegetariskt. Och jag tycker korn är typ så här, det har ingen betydelse för mig, så nej, jag tycker det blir lika gott. Alltså, börjar ni gråta när ni skär lökare? Grejen är att jag har typ ett litet knep, och vet vad det är? Det är att inte lukta på löken, utan man typ brukar ha en tröja över näsan. För känner du inte lukten av det, då gråter faktiskt inte jag. Men nu har jag bara ett litet linne, visst jag kan sätta på mig, men det orkar jag inte. Så vi får se om jag faktiskt gråter nu eller inte. Men det får vi ta. Åh gud, nu börjar tårarna komma. Ja, nu börjar jag gråta på riktigt. Vad var det jag sa? När man känner lukten av löken, då gråter man. Så vill ni testa, prova det en gång och ha något bara så här över så. Man gråter inte på riktigt, det är verkligen när den här starka lukten kommer in och man bara ah. Alltså gud, nu har det verkligen blivit en gråtfest. Det har varit lite emotional det här. Nu har vi cornfärs och lök i, ska vi snart lägga i svampen. Om ni frågar varför jag sitter på golvet så är det för att den här damen tog min plats. Så jag satte mig här. Hur gott. Mums. Och vet du vad som är så jävla gott med? Det är när man häller smör på pastan så att den är helt slimy och god. Hallå, god morgon. Ja, nu ska Loppis kissa också. Hör och häpna, jag är på väg till ett boxningspass. Klockan är 8:30 på morgonen. Och hör och häpna, det var det här ni skulle höra och häpna på. Alice kommer också. Vad fan, länge sedan hon var med. Vet att kommer du? Ja. Så det får ni hänga med på. Så jag tycker vi rullar dit nu. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone and progression. Alice, där behövde vi. Ja, det var bra att du tvingade mig. Eller hur? Jag tar det där, vet du, du hade nämligen skarvan i spegeln som ser ut som du var hukt i mitten. Ja, det här var riktigt nice alltså. Loppis, var det nice? Loppis är förkyld idag. Åh oh, gud, älsklingen. Vad säger du om henne idag? Ser du inte mammas? Hon är mammas.
Men hon har suttit och glott på grabbarna där borta. Ja, snuskvien. Hon har hela sin filt från där vi var till där var perfekt insyn. Grabbarna, storgrabbarna Loppan, snuskis. Oj, hur är ja, hon skäms nu. Nu fortsätter vi med det här. Ja, du, hör ni att Alice säger det nu? Så nästa gång är du med. Trevligt. Loppan har alltså fått massa hundben av mig och Alexandra. Och hon äter inte upp dem, utan hon går och gömmer dem som att det inte blir någon mat imorgon. Men du, utan... tar fram benet och så ser vi. Ta fram från senaste gömman och det var längst. Ja, det var inte här. Så bra gömt. För jag hittade det direkt. Så, ska vi se. Ska du äta det nu eller ska du gömma det? Nej, hon gömmer det. Okej. Det där är ett jättedåligt ställe. Gud, hon måttar in den ju, ser du? Och hon försöker putta in den. Oh. Nu tar vi den igen och så ser vi om hon tar den på nytt. Loppan, jag har hittat den. Nej, men alltså, den är ändå lite bra gömd. Så. Tar vi nytt ställe. Det här är ett jävligt bra ställe. Det här var bättre. Du levlar ju upp, Loppan. Alltså hon levlar upp. Hon lär sig någonting för varje person. Kolla, hon har gömt bakom gardinen. Alltså det är en riktig stjärna. Så här har jag och Alexandra och Loppan alltså hållit på nu senaste timmen. Alltså att snacka om att hon bara skattjakt. Så hela lägenheten på min ben. Nej, hon gillade det där gömstället. Men det var skit. Nej, men... Alltså hon blir nästan så här paranoia eller hypnotiserad, eller vad fan heter det? Nej, men det där var ju inget vidare. Alltså det där var inget vidare, Loppan. Ska vi ge henne den här? Men alltså kolla det där. Ska vi ge henne den här? Ska vi ge henne en liten 500-lapp? Hörru, inga. Alltså kolla. Det här var ju jättedåligt. Fast nej, det kanske var bra. Fast vet du, det där är bra för man ser knappt benet där. Men, du, 500-lappen är min. Ja, under sängen gömmer vi den. Där ska den in. Alltså hon är så gullig, jag dör. Jag står här med Alexandra, som sagt. Och vi försöker ringa Rami. För att vi, efter den här mukbangen som jag spelade in, så ställer han in min kamera. Och efter det så ser det ut så här. Vilket inte alls är nice. Jag provar ringa honom igen. Jag fortsätter väl städa här hos dig då. Ja. Vi ska göra lunch. Vi måste äta någonting. Ja. Det är allt vi vet. Men vi kan inte riktigt komma överens. Nej, eller problemet. Ja, de lär ju inte hjälpa oss att komma överens. Nej. Det hade varit bättre om det här var live, eller? Ja, faktiskt. Men här kanske ändå är någonting. Kanske är bättre. Nu ställer jag in den. Det ser som att jag är röd hår. Nej, jag vet. Alltså, nu... Ja, men... Ja. Nu ställde jag in den på sol. Innan var det lampa. Getting tanned. By the minute. Tänd bara Klara. Men aj, du drog min t-shirt. Jag tänker inte visa tuttarna. Okej, då börjar vi om. Vi ska i alla fall äta, som sagt. Och vi har lite svårt för att bestämma oss vad vi ska äta. Mm. Men jag tror att vi har kommit fram till ett beslut. Jag tror också det. Ska vi kolla i frysen? Men då har jag ju tagit fram. Och har lagt tillbaka. Jag har ju tillbaka det. Ja, hon la tillbaka det nu för att vi nu skulle låtsas. Men hon vet inte om att jag är ärlig mer, men det är ju... Alltså, vad har han gjort med kameran? Loppan har bajsat igen, eller... Ja, för fan, alltså hon fiser så jävla äckligt. Det ser ut som hon sitter och bajsar. Ja, det gör det. Jag är ju inte inne. Nej, ta fram kött på den nu då. Vi flyttar inte så mycket på dem nu, för att nu... Loppan, om du är... Det tog ett tag att sätta upp i det här faktiskt, så att nu kan ni stanna där. Nedersta lådan. Oj, köttbullar! Men gud, vad är det hemma? Så vi tänkte göra lite köttbullar, vegetariska givetvis. Som jag säger, jag försöker äta ganska vegetariskt. Jag är inte vegetarian skulle jag inte vilja säga. För då kommer folk börja säga, du är vegetarian och du har kött. Ja, så det är bättre att säga så här. Jag äter väldigt mycket vegetariskt och jag typ äcklas av kött nu för tiden. Men sen kan jag ibland tycka så här, det här var gött. Men du är ju faktiskt vegetarian. Vegetarisk. Du är ju faktiskt vegetarian på heltid. Alltså ibland.
Ja, hon fuskar också. Men det är okej. Inga liksom, inga djur som vandrar. Är det bara djur som sover och ligger på samma plats, menar du, eller? Ja, det är dem. De som själv dör. Nej, jag skojar. Nej, men gud, vad hänt. Nej. Men är det djur det, som man ligger och det slinker ner en räka då och då. Ja, det gör jag. Jaha, men det... Ja, men det är okej. Eller bara, vi tänkte göra lite... Steka på de här köttbullarna. Och? Du. Ja, nu sitter ni still. Håll i er. Makaroner. Makaroner. Som två 12-åriga flickor. När ska vi sluta? Jag vet inte, alltså, det är lite för länge. Man bara, ja. Men okay. Också, och vi kan inte. Ja, ja. Smör. Den behöver man som ingrediens. Och den behöver man som ingrediens. Står till och med ekologiskt på den. Så nu kan ni ge mig extra pluspoäng, känner jag. I alla fall, men jag vill egentligen ha ideal... Nej, vad heter det? Stuvade makaroner, jag tycker det är så jävla gott. Men jag hade inget sånt där idealmjöl. Så nu får det bli det här. Men om man tar mycket smör och salt... Vänta, om man tar mycket smör och salt på makaroner så blir de jävligt goda ändå. Vet du vad man kan göra? Nej. Man kan koka... Är det dessa makaroner i och för sig? Mm. Eller vanliga? Nej, idealmakaroner. Man kan koka dem... Halva tiden i, alltså du kokar dem halva tiden i vatten och så kokar de med mjölk, då blir de stuvade. Men det känns jätteläskigt. Okay. Alltså jag gillar inte att göra saker som jag inte har gjort. Men jag har aldrig använt mjöl när jag har stuvat. Någonsin, så här är min mormor. Nej, men jag vågar inte. Hej mormor! Ja, hon kommer säkert på bloggen. En stadig prenumerant. Nej, ja. Du, hon går till banken och betalar sina räkningar. Alltså, gud, det är typ min pappa också. Ja. Men så det skulle vi kunna göra, för om du vill ha dem stuvade kan vi göra det. Mm, jag vill bara säga en grej, jag vet inte om du har gjort det nu. Men du vet att vi kollar in där, va? Jaha, nej. Och inte där. För det är jättestörande. Jag vet, och jag gör det. Nej, men jag gör det till exempel nu. För man vill ju bara säga, är jag snygg? Oh, så då står man och kollar på sig själv. Men de som tittar, det är jätteirriterande. Nej, jag vet det själv faktiskt när jag ser. Ja, okej, nu ska jag verkligen så vi måste kolla på dem. Ja, var inte okunnig, man kollar i ögonen. Man kollar i ögonen. Okej, hur börjar man det här då svåra receptet? Jo, man börjar steka köttbullarna. Och nej, koka. Ja, man börjar sätta på vattnet kanske. Men nu, de här ska vi ta ett tag och steka. För man vill att de ska bli liksom lite brända ju. Alltså ja, lite såhär. Så vi sätter på dem och makaroner. Men jag, aha, för jag tänker att man ska börja sätta på vattnet först. Alltså du lägger ju makaronerna i vattnet redan från början. Nej. Det gör jag. Nej, då blir makaronen sega. Det är det äckligaste du kan göra. Sega? Ja, nej, man måste koka upp vattnet. Och när det är färdigkokat, då lägger man i makaronerna. Där är jag faktiskt en riktig sån som följer receptet. Uh-huh. Där ser man... Så, du har fel, jag har rätt. Det är som vanligt då, i den här familjen. I det här äktenskapet. Vill du göra slut? Jag skiljer mig från dig förra veckan. Jag vill ta mig igen. Åh, oh, herregud. Ah, ja. Det var sista gången du fick ett ben. Det ska du ha klart för dig, för du äter inte upp dem. Vill du ha Fanta? Jag tror att den är gammal. Okej. Okay. Snälla Loppan, jag hör knappt vad jag tänker när du håller på och skadar in massa sladdar i hörnet. Det var helt... Avslagen, va? Ja, jag hörde. Ja. Det var det. Jag visste. Har du helst i pannan? Olja. Nej, jag vill inte ha olja. De här köper man har smör. Jag är så jävla trött på att bråka hela tiden. Är det någonting? Men det jag vill fråga er. Okej. Jag vill på riktigt kommentera under den här videon. Steker man köttbullar i olja eller smör? Men... Smör. Ja, okej. Okay. På med mycket smör. Annars så. Tjo. Vad är det för musik utan? Alltså, ni ser ju själva och ni ser ju hur goda de här är. Och de där och den här. Allt. Och de här köttbullarna, jag vill verkligen säga det. Vänta, jag vill nästan visa för jag åt den här precis. Ni ser, de ser ut som riktiga köttbullar. Vänta. Där ser man. Nej. Ja, fan. Men fokus.
Nej. Ja, skitsamma. Ska jag göra ett riktigt betyg? Mm. Alltså ett riktigt betyg 1-10. 1-10. Okej. Alltså de är så jävla goda. De smakar som kött. Mm. Men alltså jag vill typ inte ge 10, för det låter som att jag fäskar. Ja, jag vet. Det hälsan kött. Nej, men det är ju inte så. Nej, det vill vi vill inte fäska. Filmar du verkligen mig? För det känns ja, det gör jag. Men det är typ, alltså jag är verkligen så här, jag alltså ja. De är wow faktiskt. För vet du också i dem. Mm. Det är liksom lök, alltså det är som att de liksom har gjort dem. Ja. Nu är du i fokus och inte den här. Vilken jäkla kväll som du är. Alltså, vet ni vad jag ska göra nu? Alltså, och jag vet att jag är blek. Ja, jag har skrubbat mig. Jag spraytänar mig. Men jag har en grej att berätta för er. Ja. Och, först ska jag säga, nu ska jag på bio, nu ska jag se Aladdin. Alltså jag är så blek, jag kan inte se mig själv. Och jag vet att det är jätteytligt, men jag är beroende. Ja, det är jag. Jag har varit på Volkswagen och vet ni vad jag har fått göra? Jag ska få provköra nu. Nu har jag lånat hem deras den här snygga bilen. Där blir den. Där. Den bilen. Så nu provkör jag den ett tag för att se vad jag tycker om den. För nu jävlar. Jag har sålt Bettan. Det var det jag skulle berätta för er. Röda faran och Bettan är såld. Och det var jättesorgligt. Jag kände bara... Så kändes det när jag sa hej då till Bettan. But she's gone now. And she's gone forever. Och kolla nu, lyxig jävla bil. Vet du, man har ju nyckel, men man kan också bara göra så här. Kolla nu. Nej. Vänta då. Ser ni? Vänta. Nu låser vi. Varför funkar det inget nu? Kolla. Jag låste. Av att bara toucha. Och kolla nu när jag sätter ner handen. Den öppnas. Hur jävla genialiskt. Genialiskt, jag vet inte vad man säger. Alltså det här är lyx, mina damer och herrar. Åh jävlar. Det här vet ni, men det nej. Nej, röda faran var bättre för vlogg. Men det här känner jag helt plötsligt att så här, fan, jag kanske har lyckats lite ändå. Och vet ni, en annan grej som jag verkligen tycker är lyx, det är att oj. Nej men gud. Det är att man lägger inte längre i nyckeln, utan man har den bara bredvid och trycker på en knapp. Jävla framtid det här alltså. I'm ready. Då åker vi hörni. Och som sagt, nu ska jag på nej men gud, vänta. Nu ska jag som sagt på bio. Och jag ska vara helt ärlig, jag ångrar mig. Jag ångrar mig faktiskt att jag lovade den här bion, för mina andra vänner ska gå ut med en väns båt och åka till en marina och käka middag ikväll. För det är jättesoligt och fint, men jag har lovat att gå på bio. Det ska också bli trevligt, men du vet, när det är sol, sommar, man vill bara så här. Jag vill också åka båt, dricka vin och äta middag. Men det får bli en annan kväll. Jag sa faktiskt det nu när jag tackade nej. Jag bara, du fan, jag kommer inte göra för jag lovat någon att gå på bio. Han bara, men vet du vad, vi kommer åka båt varje kväll i sommar, så... Det är okej, jag bara, men jag är ändå FOMO för det här alltså. Men nu ska vi se Aladdin. Jag är faktiskt fett taggad på att se Aladdin. Jag är jävligt taggad på att se den. Så jag ska uppdatera er sen vad jag tyckte om den. Jävlar, varför lät som att jag åkte in i en sten? Hörde ni det där? Jag hoppas inte jag åkte in i det. Men så nu åker jag hämta upp några kompisar. Och sen hörs vi efter bion. Och så ska jag, oh jävlar. Så ska jag säga ärligt vad jag tyckte om filmen. Så ska vi se om ni tycker att det är värt att det går att se den. Eller vänta tills den kommer ut så man kan streama den. Så vi hörs snart älsklingar. Jag har hämtat upp en av mina kompisar. Och det är Alexandra som jag har träffat innan. Hej kompisar. Hej kompisar. Nu ska vi hämta upp den andra kraken. Ja, vart var någonstans? Frigatan. Nu ska vi se. Alltså, ja... Nej, jag tänkte säga en grej om min blekhet igen, men jag ska inte verka så ytlig fast det är det nu. Det krävs så mycket tålamod för att vara. Ja. Vad tycker du om bilen? Men hörru, bilen. Ja. Alltså bilen är ju otrolig.
Nej men gud, nu åkte vi jättefel. Jag klarar. Nej men gud, jag har inte bälte. Jag klarar åkte till gymmet i morse i hennes gamla jättefina bil. Men sen kommer hon och hämtar upp mig i den här. Det går bra nu, hjärtat. Det går bra nu. Så som ni ser är det kväll nu. Och vi har sett klart på Aladdin. Vad tyckte vi om Aladdin? Jag gillade den. Ja, du gillade den. Mattan alltså, är en jävla stjärna i den här rullen. Ska vi säga betyg kanske? Av 5 eller? Ja. En 3. En 3,5. Jag skulle nog... Svartsnor. Ja, svartsnor. Ja, det är sprid eller tror jag. Ja, men... Ja, oh, gud, det var... Hallå, alltså din... Hallå? Hallå? Nej men gud. Nej men... Lyssna nu då. Du, Alex ger filmen en 3,5. Lite för mycket sång. Jag ger filmen 2,8 typ. Jaha. Ja. Varför? Nej, och det har inte med att göra att jag tyckte den var dålig. Vänta. Skönt. Oj, det blev. Vad skönt. Men för att vara en stadig femma så känner jag liksom att det måste vara en riktig jävla bra film. Och det tyckte jag inte det var. Nej. Jag tyckte Aladdin var en mysig film liksom. Den är sevärd. Ja, man ser den en gång och sen är man klar med Aladdin. Alltså, eller ska vi säga Ali? Ali. Prins Ali, vilken magi, Ali Ababa. Du kan den ju inte. Du sa prins Ali, vilken abi. Jag kan inte. Vad säger de då? Vilken magi. Ja, det är klart. Fan, han åker. Ali Ababa. Jag hade velat dansa som damerna. Så här. Hallå. Aha. Jag är för kort. Men gud. Prins Ali, vilken magi, Ali Ababa. Vi sa att vi har åkt för att göra det här. Prins Ali, vilken magi, Ali Ababa. Na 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 na. Ja. Man bara. Du vet, du måste lägga sina syster. Så, ny dag. Fanny, hoppar du in här då? Vi ska, kolla här. Det är Sveriges nationaldag och det firar vi med hur då, Fanny? Vi ska åka och sola lite grann. Sol och bada. Det är 27 grader i Stockholm idag. Så nu ska vi sticka iväg, sola och bada lite. Jag tror att Alice och Filip kommer. Nej men gud. Nej men gud. Alice och Filip kommer också. Så där ska vi hänga hela dagen och bara ha det jävligt nice. Och du har ny bil men det är det. Ja, jag har ny bil men det har de sett. Ja. Gud vad bleka ni ser ut. Ni är faktiskt inte så bleka som ni ser ut i kameran. Ska vi åka och äta glass nu eller? Det ser ut som en riktig sommartjej du. Jag badade. Ja, hur var det? Jätteskönt. Ja. Nu ska vi sprayta mig. Ja, det ska vi verkligen göra. Ja, mötte vi upp de här goda igen. Och du har bakat? Jag har bakat. Oh my god, vad är det här? Det här är kardemummakaka. Men varför slutar ni sola så tidigt? För att hon skulle hämta sitt jävla paket innan. Vänta lite. Alltså vänta, stopp lite Fanny. Du sprider väldigt dålig energi i den här vloggen. Kan vi inte låtsas att det är bra tills jag har stängt av? Jag har varit så rastlös på den kuppan, det kan jag säga med en gång. Hej! Hej! Oj, så mycket kärlek! Åh jävlar, vad är det här för gott? Man är grädde. Gud, det känns som att du kommer med kakan. Men man är sin, nu ser jag att ni... I keep die first. I see evil, I evil when I converse. Not today, say. This how God works. Play my position, what is given with no concerns. Go, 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 go. Set it off. Top of the morning, I'm gonna set it off. You living boring, I'm gonna set it off. Vad sa du, Caspian? Ja, vi börjar vloggen nu och här är min älskade Caspian som ni har träffat. Och vi ska gå och köpa en liten skolavslutningsoutfit till Caspian. Till min skolavslutning. Till din skolavslutning, ja. Och, har du någon plan? Och vad ska vi köpa mer? Till Ibiza. Nu blev det lite bilar här, du får säga igen. Vad ska vi köpa mer? Kläder till Ibiza. Exakt. Lite sommarkläder till Ibiza, det är fan dags nu. Och vi står här med våran snygga bil. Gillar du den, Caspian? Fy fan. Nu jävlar går vi in som två boss ladies tänkte jag säga. Men boss man och boss lady. Så går vi in och handlar lite snygga outfits till Caspian.
Så nu är jag tillbaka hemma. Ni kanske undrar varför jag inte filmar något när jag och Caspian gick och shoppade där. Men jag kan säga så här. Det var omöjligt. För den där killen var omöjlig. Ja, det var han. För han hade bestämt sig exakt hur t-shirten skulle se ut. Exakt hur shortsen skulle se ut. Så allt jag föreslår var så här. Nej, det känns inte bra. Nej, vad är det som inte känns bra då? Det vet jag inte. Nej, okej. Då tycker jag vi åker hem nu. Så kände jag. Men vi hittade i alla fall lite grann. Så det slutade gott och väl. Men det blev inte exakt det han ville ha. Men nu får killen vara nöjd. Så känner jag, ja. Nu till något annat roligt. Som är fan roligare. För det handlar om mig. Nej, skämtar. Jag fick hem ett drömpaket som jag beställde. Jag kände så här, det är dags att unna sig lite igen, vet ni. Och jag är bra på att unna mig. Så jag beställde lite Balenciaga-saker. Vi kan börja med den här underbara luvtröjan. Är inte det lite nice att du beställer i färg? Och ni vet, den är så här. Vänta nu, jag kan nästan visa i spegeln som ni ser. Vänta då. Kolla, ser ni? Den är väldigt stor. Vänta. Så. Så den är väldigt stor, men det är en small. Men hur nice är den? Det är en riktig så här college-tröja, vet ni. Nej, jag gillar den. Jag gillar den. Men inte bara det beställer jag. Beställer ett par till sneakers. Wow, säger jag bara. Wow. Det här, nu hörni. Nu har vi hittat hem. För jag har ju de vita sen innan, som ni säkert har sett. Men jag kände att jag ville ha några mörka också faktiskt. Ska vi helt ärligt så vara idiot att köpa ett par vita, för de blir smutsiga direkt. Det här. Vad tycker vi? Jag tyckte jag var jävligt nice, eller? De är approved. Approved. Approved, menar jag. Ja, då slänger vi den. Sen beställer jag en till luvtröja från Balenciaga. Och det var den här. Jag beställer en vanlig svart. Och den är på framsidan är den bara svart. Och sen på ryggen står det lite clean så här, Balenciaga. Snygg också, va? Samma modell som den här gröna, lite större, så här college-tröja. Men jävligt nice. Så det här unnade jag mig lite snabbt. Sen har jag unnat mig en till grej som inte har kollat på än. Och den här, vet ni. Den här har jag längtat efter. Nu ska vi se. Vänta. Men vad fan står det då? Saint Laurent. Saint Laurent. Saint Laurent. Saint Laurent. Jag vet inte. Just det. Kolla, kolla, kolla. Jag tänkte jag bara, vad liten. Ja. Men måste de lägga allt i påsar? Kolla, jag beställde en matchande plånbok till min väska. Lite annat skinn, men ni ser ju svart på svart. Hur nice. Det här kände jag i alla fall att jag var värd unna mig. Så jag köpte den, den, dem och den här. Nu har jag unnat mig färdigt på ett tag. Men jag är jävligt glad faktiskt. Vänta. Ska ta fram kameran igen. Jag kände i alla fall att jag var värdig. Och det var jag efter de här jobbdagarna. Så kände jag att det var dags. Så jag köpte även en magväska igår från Nike. Kan vara lite nice. Och sen de här. Jag har också köpt ett par nya tofflor. Såna här fluffiga saker. Så de är från Born in Stockholm. Asnice också. Asnice. Har jag köpt något mer? Ja, jag vet inte. Nu i alla fall ska jag in i duschen. Och sen ska jag möta upp Fanny. För vi ska faktiskt äta en middag ikväll. För hon ska fira mig att jag fyller år nästa vecka. Och hon är ju inte hemma då. Utan hon lämnar mig för Spanien. Så vi ska åka till supper och käka middag. Och sen dricka lite drinkar. Och ha det jävligt trevligt. Okej, nu är jag redo för lite middag. Jag satte på mig ett par jättehärliga byxor. Som är lite fladdriga så här. Och sen en vanlig tisha. Och sen kör jag faktiskt på en kavaj över. Det får bli en liten mys-outfit middag faktiskt. Men det känns jävligt lägligt så här. Så nu åker jag. Vi ses på supper. Jag ska klara för jag på Willidam. Det är en födelsedagskring. Ja, det är min födelsedag. Jag får göra vad jag vill. Vlogga. Även om fan inte är ett fan av att vlogga. Men nu ska vi ha lite drinkar.
Istället för att gå ut och festa så väljer fan nu jag att gå in ner i en liten porrbutik här. Japp. Och köpa lite sexleksaker tydligen. Jag känner mig så. Vad ska du ha, Fanny? Nej men gud, den där. Vad sa något som gör vadå? En sån där dräkt tänkte jag, är det okej? En sån där, en sån dräkt. Ja, halleluja. Two cocks, one hole. Men herregud, vem får in de här? Men... Oh lord. Have a date with Mandy tonight. Ja, vad säger du om det? Kan du tänka dig att gå hem med Mandy ikväll? Nej, jag önskar inte att gå hem med Mandy. Kan du inte använda dig att gå hem med Mandy? Det är ingenting för mig, det känns bara läskigt. Klara, han kan ju ta dig annars. Nej men, va? Nej men va? Men för att fråga, som att jag var här till salu som dockan. Men då vill jag fråga, som sagt Mandy då. Man kan ligga med henne, stönar hon? Jag tror inte det. Nej, hon inte... ligger bara och tittar på mig så här läskigt. Exakt. Fy fan, obehagligt. Det är obehagligt. Vi kan åka. Vi går nu. Tack så jättemycket för att du har svarat på hennes fråga. Ingen fara. Tack för detta reportage. Seriöst vart. Så, nu är jag äntligen hemma efter middag och sexbutik. Sex tänkte jag säga, I wish. Men nej. Så nu ska jag bädda ner mig här i min nice säng, sätta på en film och somna. Och jag tackar för mig, nu är vloggen slut. Och nästa vlogg kommer ni få se från Ibiza. Och då blir det blått vatten och det blir härligheter och det blir ett liv vi gillar. Det blir det. Så vi hörs då mina älsklingar. Puss och kram, jag älskar att ni uppskattar mina videos, jag blir så glad. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att gilla, glöm inte att dela. Glöm inte att äta allt där. Ja, ni fattar. Vi hörs snart. Puss puss.